Tjena tjena, Carl på Cyberfoto här. Idag är vi ute i naturen och ska göra lite mat över öppen eld. Och för att dokumentera den här härliga händelsen har jag med mig Nikon Z30. Nikon Z30 är en kompakt och smidig kamera som är anpassad för just vloggning och innehållsskapande. På dagens meny har vi en vegetarisk chorizo med ris, paprika och lite sådana grejer. Men först och främst så måste vi ta och göra upp en eld. Medan vi väntar på att elden tar sig så kan vi förbereda lunchen. Då har vi här lite kinamix, ris, majs, ärtor och paprika. Vegetarisk chorizo, en tallrik, kniv och skärbräda. Bon appétit! Just nu filmar vi i 4K, 25 bilder i sekunden, men den här kameran klarar också att filma i upp till 120 bilder i sekunden i 1080p för de där dramatiska slow motion-scenerna som ni såg när vi lagade maten. Platsen vi befinner oss nu på heter Bäcksjön och ligger faktiskt bara 10 minuter bort från kontoret på Gräddvägen. Så det är en riktig lyx att få vara här ute en sån här fin höstdag i september.